Ja, hej på er allihopa. Vi som är samlade här idag, vi är det för att både för att vi vill protestera mot det som inte händer ifrån nationell nivå. Men vi är också här för att vi vill vara solidariska med de många som kommer att drabbas av saker och ting framöver. Och det är jätteviktigt att vi är solidariska med varandra. Nu när det börjar bli kallt här i Sverige. Inte bara kallt här på torget just nu. Jag har varit här en timme så jag börjar bli lite kall om händerna. Men det är viktigt som sagt att vi ställer upp för varandra framöver. Igår kväll satt jag och tittade på TV. På KG Bergströms Rakt på, eller vad det nu heter. Lyssnade lite på Anders Borg. Och fick vi lite inspiration till att skriva några funderingar inför nu då. Som en avslutning på den här manifestationen, för det blir ingen lång manifestation. Man blir lite beklämd när man lyssnar på en sån som Anders Borg. Men för att inleda så vet vi allihop att under hösten 2008 så duggar varslen tätt i Sverige. Varje dag så får vi höra talas om hundratals, till och med tusentals personer som får besked om att deras jobb kommer att försvinna framöver. Vad som har hänt oss här i Gästrikland, och då speciellt i Sandviken, det känner vi ju väl till och det känner vi in på bara kroppen. Om inte vi själva som står här drabbas, så är det en släkting, en vän, en granne, ett barn eller så. Alla här kommer att känna av det här. Den borgerliga regeringen har nu under kort tid, under hösten, sett uppemot 50 000 varsel ramla in hittills under hösten. Det är nästan bara under 2 månader. Och deras svar har varit att budgeten som vi la i september är så bra så det ordnas ändå. Man behöver inte vara orolig för någonting. Men om inte vår regering vet det, så vet vi att den som kommer att drabbas av arbetslöshet när uppsägningarna kommer nästa år verkligen har anledning att oroa sig. För några dagar sedan kom då regeringen med vad man kallar Europas största paket mot lågkonjunkturen. Ett paket på 8,3 miljarder som vi kan jämföra till exempel med Frankrikes paket på 250 miljarder. Och då bara i industrisatsningar. För mig känns det som att vår moderatledda regering försöker sig på att ändra betydelsen av såväl ord som siffror. 8,3 blir större än 250. Moderaterna blir det nya arbetarpartiet. Och igår sa Anders Borg att regeringens politik gör att trygghetssystemen håller. Man kan lita på välfärden. Han sa också att det är synd att så många har lämnat A-kassan. Men den garanterade dagpenningen gör att man kan hantera situationen som arbetslös. Den garanterade dagpenningen gör att man kan hantera situationen som arbetslös. Vet ni då vad den garanterade dagpenningen är? Vet ni att det är en ersättning på 320 kronor per dag eller 6400 kronor per månad? Som Anders Borg pratar om. Det är då man kan hantera sin situation som arbetslös. Skulle ni klara er familj med en inkomst på 6400 kronor per månad? Jag har i alla fall svårt att tro det. Dessutom har ju regeringen sett till att ungefär 500 000 människor har lämnat A-kassan. Och de står helt utan skydd vid arbetslösheten som rullar in nu och som verkligen rullar in nästa år. Samtidigt fortsätter vår regering med att sänka skatterna nästa år med 30 miljarder kronor. Och de som får del av det, det är dels företagen genom sänkta arbetsgivaravgifter. Och sen är det de av oss som har jobb som får del av det genom jobbskatteavdragen. Alltså vi som fortsätter att ha en vettig inkomst får ännu mer, medan andra får mindre. Vad hjälper jobbskatteavdraget då? För den som kastas ut i arbetslöshet. Hur ska de leva vidare egentligen? Ska de sälja villan? Byta till en mindre lägenhet? Ska de sälja bilen?
Eller ska de börja dra ner på maten kanske? Svaret på det är, det har Reinfeldt, det har Borg, det har Littorin och det har Olofsson. Men jag tror inte att de vill stå för de svaren. För det är just det de vill uppnå. Alliansen vill göra de rika rikare och öka klyftorna i det svenska samhället. Något annat vill de inte åstadkomma. Det ska vi vara helt klara över. Det som händer idag är att det är en icke-politik som råder i Sverige. Utan politiska ingripanden överlever den starke och den svage går under. Och det är ju som alltid högerns sätt att se på hur samhället ska fungera. Jag tror det är viktigt för oss att tänka på det. Vi socialdemokrater har lagt ett antal förslag under hösten. Eftersom borgarna la sin budget. Och när vi såg vad som hade på hända i landet. Ett antal förslag om åtgärder mot den ökade arbetslösheten. Och i dagsläget så handlar det om ungefär det dubbla beloppet. Jämfört med de 8,3 som hittills har lagts från regeringens sida. Det kommer säkert att behövas mer. Vi kunde ju idag läsa i tidningarna om att arbetslösheten beräknas öka med 3000 i länet under de närmaste åren. Vi måste ha en politik som stödjer aktiviteter i omställning när det gamla jobbet försvinner. Vi måste ha en politik. Inte bara att sänka skatter. Vi kräver att regeringen gör mer än den har gjort hittills. Vi kräver en politik inte bara för de rika utan för hela folket. Det enklaste vore dock om regeringen sades upp och att de själva gick över på den garanterade dagpenningen på 320 kronor om dagen. Det kan vara medicin nu. Tack ska ni ha för att ni har varit med den här korta stunden. Vi avslutar med det här. Om ni vill släcka facklor, vilket ni förmodligen vill, så finns det vatten i en hink där och vatten i en hink där. Jättetack för att ni har varit med under den här korta stunden. Ställ upp även i framtiden när vi gör aktioner för att solidarisera oss med de som är eller blir arbetslösa. Tack ska ni ha.